21.05, grafen visar den vägsträcka S meter som ett föremål rört sig på tiden TS. Så har vi sträckan är i meter, tiden är i sekunder. Mm. Vi har två punkter där. Den här punkten är 0,5 och är 15. Och den här punkten är 2,3,5 och 20, 30, 40 40 meter. Så ska vi svara på de frågorna. A. Bestäm ändringen delta t är lika med delta t. Vi har tiden pratar vi om. Vi har 3,5. Så drar jag med 0,5 sekunder. Så har vi 3 sekunder. B. Delta S eller sträckan. Så har vi 40. Så drar jag med 15. Så har vi 25 meter. Och C då. Vi skulle bestämma medelhastigheten. Delta S. Genom delta t. Och då delta s är 25. Dividerat med 3. Och då har vi 25. 24 är 6 är 8,333 då meter per sekund.